Jag får väl läsa på det här om hur det funkar, men... Ja, jag får hitta mig eventuella MIG-plan på det gamla hedliga sättet, om inte annat. Det vill säga när ni ropar efter hjälp. Eller så tittar jag bara efter de tre vise männen. Shurokontakt, Orions bälte. Airfix, hur såg du tid kvar till mål? Man vrider in den här vredet från aktpost till tid. Och är det sekunder? 227 sekunder? Nej, de två sista sekunder, sen är det minuter och sen är det... Ja, inte 70 timmar liksom. Shooter, tally, MIG 21. Så dags nu att rapportera in dem, Darkstar. Mike är redo för attack mot fartygen. Jag har låst. Shooter Fox 2. Eller inte. Sådär, Shooter Fox 2. Aiko missil upp, lyften mot mig. Aiko släppte den ena. Aiko landar iväg. Fan, man blir så jävla nära. En MIG har gått ner i molnen. Going defensive. Shooter Fox 2. Fienden tänder och går defensivt. Shooter Splash. Där har vi dig, hej. Jag har dem. Jag har dem. Dyk bara inte ner i molnen igen så borde jag kunna plocka den här jäkeln. Jag tror jag bara fick iväg en. Är det du som skjuter? Svar ja. Jag skjuter på killen bakom dig. Yes, jag fick bara iväg en robot så... Jag är inte så... Konstigt, jag... Skjuter du en breaker så kan jag ta honom. Jag fick honom! Boogie! Buddy, buddy! Buddy, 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 buddy! Det är jag som fäller facklor. Jag är på din sexa. Jag ser dig. Ytterligare en MIG ovanför oss, in klockan 9. Han är din, jag går in i roteformering och täcker dig. Är det han som är ovanför oss förresten? Han är ovanför oss, blinkar lilla stjärna. Han borde vara din klockan 12. Uppåt. Jag tror jag. Han ser lite ut som en stjärna vid det här avståndet, men kolla bara efter avgasröken. Yes. Oj, missil efter mig. Är du säker på att det inte är min radar som råkar belysa dig? Jag tror jag kör tillbaka, det verkar som att vi flyger ovanför skeppen. Svar ja, det gör vi. Shooter viker av. Shooter tar högsta fart, eller Shooter tar inte alls högsta fart ut ur området, därför att Shooter har missbedömt kursen.
Airfix, är du på väg tillbaka eller? Negativ, jag har en robot kvar. Airfix, det finns en MIG som dyker. MIG dyker. Kan ni avleda honom i några sekunder till? Jag försöker. Han har dykt in nedan mål. Han har dykt ner nedan målen nu och åker över fartygen. Jag och IK har lite problem att hantera honom eftersom för det första har vi inte visuellt och för det andra har jag lite ammunition. Jag är ovan mål nu. Yes, bra. Jag går tillbaka och RVR med dig så fort som jag har slagit över till bränsletank bara. Och är beredd att täcka dig om det skulle behövas. Men jag har lite sådär halvruskigt med soppa. Bara så att du vet, du verkar vara på väg tillbaka rakt över fartyget, vilket inte nödvändigtvis är en bra idé. Jag lägger mig på kurs söderut då. Jag dansar just nu precis utanför robotträckvidd. Facklan är min. Om du ser facklan så är det jag. Ser någonting som brinner här uppe? Jag ser en fackla till. Det är jag. Är det kan vara så att det finns en MIG i närheten av dig. MIG closing in. Darkstar. Vidare inte. Nej, Aiko ligger för långt bort. Jag tar kurs österut mot hemmabas. Vilken vektor mot hemmabas? 90 ungefär. 900. Eller 90. Uppfattat. Jag ställer kompass på 90. Bekräftat, MIG i området. MIG klockan 3. Jag hanterar honom nu tycker jag. God damn it, jag är rätt säker på att jag inte har den som det här. Repetera. Och mot hemmabasen med låg hastighet? Alltså vi har ju eget luftvärn så att man, lockar man in dem där så får de ju snart problem. Uppfattat. Det verkar som att han är mer intresserad av att jaga efter er. Han skakade av mig och går nu mot er. Men han har upptäckt att jag har låst på dem. Han fäller alltså, faktor och går defensiv. Alltid försöka, jag håller ju Mac 1,3. Han upptäckte i alla fall min radarlåsning, så... Mac 1,4, alltså den dumme satan fattar inte att han bara gör det enklare för mig genom att fälla facklor. Då ser jag ju honom. IQ, Fox 2. Splash.
Guns, guns, guns. Jag är ledsen här MiG-21, men jag förväntar mig faktiskt att du faller ner från himlen även fast du läcker bränsle som motherfucker. Ah, han är inte borta, han är borta. Shooter på väg mot hemmabasen. Shooter går vektor 090. Homeplate på AWACSen också. Japp. Yep. Ja, duktigt. First wave of fighters defeated. Kollar bränsle. Bränslet är inte bra alltså. Jag gick på 10 000 meter. 6-0 till oss. Nej.